Hej! Vad kul att just du kollar på den här videon. För att om inte du vet vem jag är så heter jag Pradip Karell. Är 26 år och håller på med parkour, dans och massa andra saker. Mycket gym också har det varit på senaste tiden. Det kan man kanske se på mina videos. Men ja, det här är egentligen en sån här 2017s YouTube Leaves video för min del. Så det kommer vara massa olika klipp från föregående vloggar och julkalender 2017 med Pradip och lite andra grejer som har hänt under det här året för YouTube för mig. Så jag hoppas ni gillar det. Oh,
just det, vi är tillbaka. Hoppas du gillar den här videon och hoppas att just du får en superduper awesome dunder bra start på det nya året. Så ses vi 2018.